Rubens absoluta favoriträtt är citronpasta. Det är massor med citron, massor med parmesanost, rejält med olja och lite basilika som man blandar med härligt god pasta. Pasta kan ju vara en riktig utmaning. Detta receptet gör sig inte riktigt med fullkornspasta och det blir inte riktigt samma sak med bönpasta. Så vi använder färsk äggpasta i måttliga mängder och drygar ut den med lite mer nyttiga fibrer och vitaminer med hjälp av zucchinipasta. Jag gör tunna zucchiniband med hjälp av en potatisskalare eller ett så kallat sestjärn, eller både och ibland. En härlig grönsallad med lite tomater passar utmärkt till. Och varför inte en liten kycklingklubba för att få in lite mer proteiner i måltiden. Till det här så behöver vi 250 gram färsk äggpasta, gärna spaghetti eller fettuccine, en medelstor zucchini, 3 deciliter riven parmesanost, 1 deciliter olivolja, cirka 1,5 deciliter citronsaft, rivet skal av en citron, en rejäl näve färsk hackad basilika, salt och peppar. Hyvla eller riv zucchinin med sestjärn eller potatisskalare. Blanda zucchini med lite salt och låt stå och dra. Under tiden så kan man koka upp saltat pastavatten och riva parmesanost. Riv skalet på citronen och lägg åt sidan. Pressa citronsaften i en skål och vispa i olivoljan under kraftig omrörning. Tillsätt den rivna parmesanosten och fortsätt blanda väl tills du har fått en ganska jämn smet. Blanda till slut i citronskalet och den hackade basilikan. Krama ur vätskan ur zucchinin och koka den tillsammans med den färska pastan i cirka 2-3 minuter. Spara några matskedar av kokvattnet. Sila pastan och zucchinin och lägg tillbaka i kastrullen. Häll på citron-parmesan-oljeblandningen tillsammans med några matskedar av kokvattnet och rör runt väl. Dra några varma pepparkvarnen och servera genast.